Olsson, då kör vi. Okej. 2 och 3. Ja. Ja, då, jag vet inte var vi ska börja, men allting började upplagt för en revolution någonstans. Och, det var klappat och klart. Nej, vänta. Det var klappat och klart för ny inspelningsteknik via Zoom, som vi pratade om innan, samma namn som apparaten. Och jag har ju lyckats fixa det med en massa andra. Det är bara att klicka på en länk som jag skickar och sen är det klart. Men nu sitter vi här med Skype. Ja, därför att du skickade fel länk. Du skickade en länk och skrev du klicka på länken, och så gjorde jag det och det kom en jävla massa. Det är så lätt, skrev du där. Sen bara att det går ner till höger och där ser du dig själv och du klickar och säger så. Jag fick inte alls upp det från din länk. Jag fick... Va? Nu hör man lyr i bakgrunden. Ja. Vänta. Lyr. Vi spelar in här nu. Nu får du vara tyst. Ja, i alla fall då, det kommer bara upp hela tiden, ladda ner Zoom, och så laddar jag ner Zoom. Och så försöker man då trycka, så skickar du en ny länk, den här funkar. Det blir precis samma sak, man klickar på din länk, ladda ner Zoom. Jag har nu liksom 5 versioner av Zoom, och ingen av dem funkar. Fast jag klarar, alltså jag är ju, men jag är ju så teknikansvarig för. Ja, det är du. Det är, och jag har ju klarat det hela i flera veckor nu. Och det är så att någonstans, nu jag är mycket väl medveten om att det aldrig är så lätt som alla säger. Men det är ju när alla säger det, men när jag säger det så hade jag ju gett dig alla stegen. Alla steg. Nej, du har gett mig en länk. Ja, okej. Okay. Alla stegen för att så pedagogiskt som möjligt, alltså långt nere på lågstadieklassnivå, förklara för dig, så här gör du. Ja, men för att komma dit var man tvungen att klicka på länken. Och när man klickade på den länken så kom inte det upp som du så pedagogiskt förklarade. Det kom upp något helt annat. Då gjorde du fel. Ja, men jag klickade på länken bara. Varför klickade på länken? Man kan ju vara med och klicka på länken. Jag vet inte, men där någonstans har du gjort något fel, och det går inte, och det är sånt som inte går att förklara. Nej. Okej. Okay. Och sen skickar du en ny länk, så den här funkar precis samma grej. Ladda ner Zoom, så man laddar ner Zoom, och så sitter man där. Ja, vi får på något vis lösa detta till nästa gång, Olsson. Ja, absolut. Jag är med. Men det är lite kul, det här är en bra inledning. Alltså, en lyssnare som hört av sig, det var en väldigt entusiastisk, Roger Johansson, Bastun, älskar oss, senaste avsnittet som inleddes med en förklaring om teknik, hur tekniken, ljud och bild fungerar, och sen gick ni rakt in i en djupdykning i talgoxens liv och levande och läte. Det är nästan så här nu också, ljud och teknik. Det är inte lika fint väder, så jag har inte öppet något fönster idag. Så då finns det ju risk att vi inte hör några talgoxar. Nej, vi behöver inte höra dem. Man kan se dem. Ja, jag vet inte riktigt om man ser dem heller. Däremot så är det mycket maskrosor. Och jag har ju min maskrosupplockningsapparat som jag använder mig av. Jag har kört stenhårt med här, men nu är det lite många kanske. Ja. Som man, en grej som man trycker ner i, på över maskrosen, och så som en mantelrörelse, du vet, med gevär. Så i Villa Västern så rycker man upp hela maskrosen med rot och allt. Det är väldigt, väldigt roligt. Men ja, jag vill bara säga det. Men nu är det det är i stort sett helt gult i den gräsmattan. Ja, det är så här, det funkar ju inte. Och man får inte upp allt ändå. Det är mer roligt att göra den här grejen. Ja, det ger du dig själv betalt också. När man var liten kunde man få 1 öre eller något sånt för varje. Min farmor sa alltid, ja, nu tar de för 1 öre per maskros. Ja, men det är väl vad jag får. Jag hade glömt det, så när Johan var i den åldern, man sa, fan, ta en maskros, så får du 1 krona per maskros. Jag menar, han tjänar ju 100 spänn lätt.
Men dagen efter var de tillbaka, så det blev 100 spänn till. Ja, alltså det gick att släppa loss dem här nere. Det hade ju gått, det är helt gult. Det är, alltså, det är ju gulare än grönt i gräsmattan. Ja, men det är härligt ju. Du är ju gul, gammal guling. Ja. Nu kommer jag, är det så jävla gult där hemma? Ja, ja. Då kommer jag, Stefan Ahlfeldt, direkt. Ja. Ni två, ni är gula. Och kan vi spelar ju grönt, som du vet. Så att det är ju ändå, ja, lite... Så då kan vi sitta där och njuta och du bjuder på lite av det där jävla konstgjorda kaffet du sätter i en apparat. Mm, det kan jag nog göra. Vi kan bjuda på annat också, om det skulle vara så. Ja, men har du hemma, trots att du inte själv nyttjar? Ja, det har jag. Det är bara det att det tar jag aldrig... Alltså det finns, ja, hur mycket som helst. Jag har hemma. Ja. Har du något? Det kan så att det har jag. Men det är det att det inte dricks. Så att det står liksom kvar. Ja, det var ju... Och fylls på, för ibland köper jag massa whisky och grejer som liksom bara står. Ja, ja, det, jag har nu möblerat om lite där bak, men OP-flaskan är kvar. Eller den påfylld, den är stor. Och, en jäkla massa flaskor vin också. Eller, ja. Är det så, ska vi säga, att ni kan ju då se det här programmet. Tyvärr var det problem med YouTube senare, så man kan se det på Facebook, min Facebook. Och då där visar då nu Olsson, där han sitter i sitt residens i nordvästra Skåne, alla sina flaskor i köket där. Det är en jäkla massa vinflaskor. Det är nytt inhandlat. Ja, det är nytt. Ja, jag var tidigt. Jag var stor. Jag var som en pensionär. Ja. Jo, tack. Du är en pensionär. Hängde på låset när de öppnade för att komma in och vara fri ensam i butiken. Men jag får inte glömma, stod det på schemat. Jag fick åka dit igen ju. Sen jag hörde att Andreas Granqvist har kommit med en öl. Men vi kan väl ta den sen. Kan vi ta sen. Men vadå, var du själv i kön? Ja, faktiskt. Det var bara jag. Inte några sådana lodisar? Nej, lodisar. Jo, men som skulle in och ha... den här kommunen är landets rikaste. Men det finns ju alltid en liten sån systembolag också, alkis med skärta och en krycka. Nej, det sitter en kvinna och tigger och säger hej, hej, säger alla. Hon har inte ens en sån lapp där det står jag tar swish. Jag menar, det är ytterst få som har cash, så hur får hon... Jag har också tänkt på att det är ett tufft, det är en tuff marknad för tiggarna, för att vem fan jag har mynt. Jag skulle ta en kundvagn igår på ett ställe jag var, och då satt de ju fast. De har slutat med det på många ställen, men på det här stället så satt de faktiskt fortfarande fast i en sån här, de ska stoppa in en mynt. Ja. Men jag hade ju inga mynt, jag letade överallt i jackor och byxfickor och så, det fanns ju inga mynt där. Jag trodde de hade tagit bort dem överallt, så det har jag upptäckt. Nej, och där Olsson då sitter, nu ser man en liten diskborste. Det var nog en miss i själva rekvisitaplaneringen, en rosa diskborste. Ja. Men då gör han ju då numera allt för att skyla de väldigt fint upphängda... Men det är nya. Ja, jag ser. Det är nya. Ja, jag gillar de andra bättre. De åkte i tvätten. Mm. Nej, de andra gillar jag bättre. Mm. Stryker du dem sen? Nej. Nej, det måste du göra. Det är viktigt. Stryka diskhandduken. Man vill ha en feeling. Jag kan inte stryka. Jag har aldrig gjort det. Skämtar du? Nej, jag skämtar inte. Här är jag grav allvarlig. Nej. Jag vet inte vad jag gör. Drygt 70 år har du aldrig strukit någon med att ha strykan i din hand? Nej. Och jag har burit fram det till andra att stryka med, och kan nog ha burit det från en affär också, så det är en sån strykjärnsaffär. Men du har aldrig strukit en skjorta, ingenting? Nej, jag har strykfria skjortor. Jag är av den, de hänger sig raka. Det säger de att de är, men de blir ju inte riktigt så som man vill ha dem. Nej. Men det är ju helt fantastiskt. Ja, jag tycker att du aldrig har... Att du aldrig har använt ett stryken. Har du ett stryken där i residenset? Mm. Det bara står där alltså. Ja. Tills det kommer dit någon som kan stryka. Ja. Jag har till och med två. Oj, det verkar ju...
Ja, det verkar helt idiotiskt. Jag upptäckte det här om dagen att jag vet att jag har inget bra svar på detta. Det är som att ha liksom två bilar men inget körkort. Mm. Ungefär så är det. Mm. Men jag ska köra till tippen så jag kan kasta dem. Nej, inte om de funkar, då kan du ge det till någon. Ja, men det är väl ingen som stryker idag. Jag gör det. Ja, det skulle vara du då. Ja, jag är ju rätt bra på det. Det kan vara rätt rogivande. Ja. Då kan jag ju skicka lite prylar till dig. Men jag vet inte vad det är som ska strykas. Man stryker. Nej, alltså jag stryker inte. Jag klarar mig på den tvätten vi har här. Och så. Det, ja. Så men däremot så kan ju folk höra av sig om de behöver ett strykan till dig. Så kan du ju skicka det. Ja, vi kan ju låta ut det någon gång. Ju. Ja, lite mycket i porto kanske, men det är tungt, stryker. Ja, det är det. Usch, ja. Ska vara det. Fast nu tiden är de rätt lätta. Det har ju du inte en aning om. Eftersom du inte... Va? Du stryker ju inte. Nej. Stryker ju inte själv. Nej, det är... Jag måste säga att jag är... Finns det något annat sånt liksom normalt som alla människor egentligen gör som du aldrig har gjort? Vad fan skulle det vara? Om ja, men alla tvätta gör du ju. Det gör du ju. Diska. Ja. Diskmaskin. Mm. Dammsuga kan du göra liksom. Ja. Men jag blir inte... Jag har ont i händerna nu. Jag har jävla artros. Så att jag kan inte svabba golv längre. Nej. Okej. Okay. Nej, men det har ju... Det har ju inte så mycket med att du inte har liksom... Ja, har du... Jag vet att om det ändå var ju sy. Nej, sy är inte... Det gör ju inte folk. Det, var det gör de inte. Ja. Det bara slog mig nu. För jag, alltså, fan, jag har glömt att säga. Kommer du ihåg när ni delade ut de där handdukarna, fotbollskanalen? Du och Olof Lund hade något. Så fick man en sån handduk. De är jävligt bra, de handdukarna. Jaha, jag har ingen det låg... Ingen aning om jag fick den och dig. Väskor delar ut? Nej. Hade vi handduk? Ja, fotbollskanalen. Ja. De var så jävla bra så att jag medan Johan Orenius jobbade på Expressen satt han ganska nära mig, Johan. Och han hade också varit med en gång och hade låg en sån handduk i hans skåp. Alltså sådär. Det gick, jag tog den kan jag säga nu. Han använde den aldrig. Så jag har två. Jaha, jag kommer inte ens, vad var det för färg på dem liksom? Jag ska fråga dem för färgblind. Jag tror de var bruna. Eller de var lite mörka i alla fall. Och så stod det fotbollskanalen längst ner. Ja, det var de gröna. Gröna var de. Ja, också. Det var de nog. Ja. Mm. Mörkgröna. Ja, det är ju nära brunt. Ja, kanske. Ja. Men då är det har en annan liknande handduk där den grejen har gått av. En sån där man liksom hänger den på en krok. Och då var det alltid då kunde man för lämna den till sin mamma, till min mamma, så syr hon i en sån hank där. Ja, men det ska jag göra nu. Mamma har inte kunnat sy på flera år. Jag kan inte sy. Och jag hade två jävligt sköna handdukar i New York, men där hängde man dem på sån där värmeställning. Mm. Så de tog hem dem. Nu ska jag, där är ingen sån hank i dem. Så vad gör man, kan, alltså, du kan inte sy. Varför kan du inte sy? Hur svårt kan det vara? Det vet jag. Jag har aldrig sytt. Men du måste gå till syslöjd i skolan. Det är möjligt. Ja. Du talar du om liksom stenåldern. Ja. Gick du i syslöjd? Ja. Jag hade både träslöjd och syslöjd. Men jag gillade mera syslöjd. Jag gillar ju sånt, vet du. Så att jag var nog rätt okej på det. Sen, och så sy i en knapp och sy i en sån handduk, så det skulle jag ju klara lätt. Ja, nej, nu ser du. Då kan du ju sy. Du sa ja, jag kan sy, men det är ingen som... Nej, men jag sitter ju inte och syr, men jag kan ju i värsta fall göra det. När jag bodde på Kungsholmen, då var det en sån skräddare och kemtvättare. Han var för jävla bra, han var från Turkiet. Han blev jättekompisar när jag berättade att jag hade varit i Galatasarays träningsanläggning och att jag hade träffat spelare och sånt där. Oj, att det var jättetufft. Han sydde allt åt mig. Han var jävligt duktig. Mm-hmm.
Men ja, så nej, för övrigt vet jag inte hur man gör. Jag vet också att man kan köpa på Hemtex en sån där grej man sätter på handduken, klämmer fast liksom. Och så köper man bara på hur många Hemtex som helst. Nej, de är slut. Så här. Var de slut? Nej, så är de alla syr i en sån. Säger de? Nej, det var en lögn. Ja, jag tänkte det. Ja, men härligt ändå att ni är med oss, om ni nu är via bild, som kommer ut lite tidigare också, ska vi då säga, om man vill vara sån, om man liksom är lite Olsson, lite nällad, då kan man se lite tidigare. Fortfarande då via Skype och inte via Zoom, eftersom Olsson om någon anledning inte klarar av att fixa det. Men ni är otroligt varmt välkomna, även om ni bara lyssnar, till det som är podden som rimmar på. Ja, du blev nervös här. Koden. Tror jag skulle glömma det. Nummer 365. Nej, nummer, var det inte det senast? Nej, fyra senast. Ja, nummer 365. Trea, sexa, femma. Men allra mest välkommen. Det är alltid vår första lyssnare, editor at large, en high performance director, och han heter Staffan Olsson. Nu sa jag and high performance director. Ja. Jo. Men det är ju så att när man lägger high performance director i sin mun, så blir man lätt. Det blir ju automatiskt, ja. Man blir lite så spansk i flabben. Lite spansk i flabben, ja. Helt enkelt. Men Ol Staffan är ju där någonstans. Han vill ju gärna jobba med oss när vi syns i bild och så, men vi vet inte riktigt. Ja. Han får ju liksom på något vis höra av sig också. Olsson, jag vet inte om du har haft någon kontakt. Nej, jag har inte haft någon kontakt med honom. Ska vi börja där ändå då? Jag tänker att han har ju då levererat ett öl hem till dig med glas och allt. Ja. Eller om det var jag. Det var jag som levererade till dig. Du, men levererade. Han levererade till mig, men jag dricker ju inte öl. Så då skickar jag det vidare till dig. Nej, du skickar inte vidare. Det kom ett sms. Stå på gatan, ingen parkering. Kom ner. Så stod du där på gatan och la över ett lass. Mm. Och nu har du alltså varit på ett systembolag som inte har någon kö vid öppningstid i de fina kvarteren i Jonstorp. Ja. Och Höganäs. I Höganäs, ja. Och där har du då inhandlat det jag inte visste var på gång, nämligen en Andreas Granqvist öl. Ja, precis. Det låg på Twitter, det var ju stort, det har ju skrivits om i medierna och tagit upp det. Det heter hashtag granen och så har någon sån gran på etiketten. Och nu borde jag ha varit förutseende och tagit fram en sån flaska och hålla upp. Så jag kan göra det nu. Ja, det kan du göra. Ifrån mig den luren. Då kan jag berätta att då kan jag samtidigt berätta att alltså att Andreas Granqvist har tagit fram en öl, eller ett öl som då heter, som Olsson sa, hashtag granen. Och nu ska Olsson helt enkelt förevisa för er som tittar då hur denna flaska ser ut, och han ska då också berätta hur jag recenserar. Där är en liten, nej men där, ja, en ekologisk lager. Ja. Och så är det en gran där. Så exakt varför den heter hashtag granen, det vet jag inte. Men det kan vara något sånt att det är taget och så. Men ja. Han tycker själv, säger själv ett uttalande, passar bra när man grillar eller kollar fotboll eller klipper gräset. Och då känner man ju fram så att den ska vara så här lite lätt och sommaraktig, men jag tyckte den var god. Den passade väldigt bra till, jag gjorde mat häromdagen, Sloppy Joe's. Och sen resterna gjorde en liten omelett på igår. Och då drack jag den ölen till. Jag tyckte den var väldigt god. Den lite, jag tycker Staffans, den, en kul lager. Den är mer så sommaraktig, corona-aktig som den mexikanska ölet heter. Men jag tyckte det var lite mer smak i den här. Jag tyckte den var jättegod. Och det är alltså Råbryggeri som brygger den. Och jag visste inte det heller, men Marcus Holgersson i HF, jag tror han la av inför den här säsongen. Mm. Mm. Han och Granen har gått in som delägare i bryggeriet. Så att, jaha, Marcus Holgersson. Sa du Holgersson, det säger jag. Ja. Okej, så och hur många liksom getingar?
Den, aha, skala på 5. Jag har 4. Jäkla. Ja, jag tyckte den var jättegod. Mm. Bra. Vad kostar den flaskan om man nu? Ja, det skulle jag också sätta reda på 20 någonting. 20. Och det finns då alkoholfri alternativ. Det vet jag inte. Nej, det tror man ska säga så. Jaha, okej. Okay. Ja, drick, men det... drick med måtta. Men då, vad fan heter den, någon tweetade allt om HVF. Skickade dessutom en tweet och skrev att Rå Bryggeri har dessutom gjort öl med rockgruppen Sounds med Maja Ivarsson i spetsen. Det visste jag inte. Men det är kul, jag tycker det är kul då att Granen investerar liksom lokalt. Han har ju restaurang i hamnen i Helsingborg och nu blir det ett öl från Rå som ligger lite utanför Helsingborg. Mm. Som en gång till hade ett allsvenskt fotbollslag. Vad är det då? Mm. Ja, vi ska nog långt tillbaka i tiden. Ja. Typ det den första allsvenskan och sånt där. Jaha, jag för mig att IFK Malmö mötte Rå. Jo, det kan han nog ha gjort. Det är gula. 3 eller 2 eller något sånt på den tiden. Mm. Vet du vad de har för färg på tröjorna? Det är gula. Nej, rå. Nej, ingen aning. Ljusblå. Jaha. Råblå. Ja, råblå. Ja. Och kan rå man säga... stavar som ett 2 år. Det är dessutom, vi hade en lärare vid Kaj en gång som sa, jag ska, han var faktiskt skåne, alltså, jag ska lära er något kul, ni kan berätta för kompisar och sånt när ni har frågesport, och det kan jag säga, vilket ord stavas med 4 å? Jag satt vi nej, visst inte. Rå-å-åle. Jaha. Mm. Du lät som Sven Melander där. Ja, ja, men där satt vi och kände liksom. Och jag har dragit den många gånger genom åren. Mm. Rå-å-åle. Ja, 4 år i rad. Mm. Wow. Jag kommer ihåg hur han såg ut. Den lärare. Han sa dessutom, vi började då med engelska några gånger också, då sa han knajf. Och det var liksom en sån som jag hade inte blivit sån. De hade varit en av töserna som räckte upp handen liksom så. När han lärde, vi har fått lära oss att det heter knajf. Ja, sa han. Knajf, knajf eller kniffe, det är vilket som. Ja, det är ju sant. Ja, det var gamla minnen. Men och det kan nog komma för att jag fick en på något Instagram, tack för roliga inlägg, en gammal klasskamrat. Och han hette Mats Olsson. Jag kommer ihåg att det kom en Mats Olsson. Så det blev väldigt så mycket stökigt med skilja oss åt i klassen. Det var, kommer jag tänka på nu. Det var länge sedan. Mm. Nu kunde du kalla dig han för Mats och dig för Gul Olsson. Gjorde de det? Nej. Skitsamma. Granens öl, hashtag granen, är alltså något, ger alltså Olsson 4 getingar med sann. Och det är bra till omelett och strykning. Det vet jag inte. Jag har aldrig strukit. Men... och jag dricker ju inte öl. Där är vi ju lite så, ja. Mm. Mm. Det är ju lite samma sak som att man inte stryker kanske om man nu gillar öl. Mm. Manglar du? Visst jag manglar något? Nej, inte så att du manglar något, nej. Det heter något annat. Nej, men om du manglar tvätten. Det gjorde jag ju när jag bodde i lägenhet och det fanns en mangel nere i källarens tvättstugan, ja. Men här hemma i min, där jag sitter nu i min enkla lilla boning i Bromma, där har jag ingen mangel. Annars manglade jag gärna lakan. Jaha. Mm. Ja, ja. Nu kommer allt sånt, minnenas parad kommer vi när jag var liten. Det tyckte jag var roligt att mangla. Vi hade inte i hus, man hade en sån konstig tvättstuga i huset, men man kunde hyra en timme borta på Malmö nya mjölkaffär. Det fanns mjölkaffär, låg 4 stycken mjölkaffär. Där kunde man hyra en kväll. Då hjälpte jag mamma att bära dit tvätten. Och sen tyckte jag det var jävligt roligt att köra den mangeln. För det var spakar och grejer. Och den rullade tungt. Och det var tjocka sådana stockar. Och jag har länge sedan tänkt att där skulle man kunna döda någon i en sån mangel. Ja, man skulle i alla fall... svårt.
man skulle i alla fall kunna lägga in en hand och så låta den köra över handen. Ja. Jo, ja. Det är möjligt. Ja. Mm. Och vi, låt oss då bara säga att när jag sa att vi ska mangla nu, så är det så att på danska, som inte alla förstår, betyder mangla saknar. Ja. Mangler du något? Nej, jag mangler inte. Så är det. Ja, ska vi prata om sånt som har hänt, så är det ju så att det är, ingenting händer. Jag och Lyr som var här innan, du fick se honom lite i bild och så. Ja, vi fick se honom i bild. Vi har ju en podcast som heter Vad är det som händer för fotbollsdirekt.se, och då pratar vi idag med Emma Frans, som du uppskattar, som är epidemiolog, va? Och nej, men det var, jag vill bara säga det så jäkla tydligt att de där lirarna, som jag ju litar på fullständigt såklart, inte har en aning om liksom fotboll då. Alltså, på mer eller mindre allvar så tyckte hon att kan man införa en regel som innebär att man är 2 meter ifrån varandra när man spelar. Till slut så sa hon ändå att det var ett skämt, men liksom bara, jag vet, man är inte helt säker på det. Nej. Och det är ju det som är problemet där i den, när man nu pratar om den ska börja eller inte börja, när han Tegnell som ska svara på, jag gillar ju Tegnell, när han ska svara på frågor om fotboll, så har jag ju liksom inte en aning om vad det är för någonting. Nej. Riktigt så, och hur det funkar. Nej, det är konstigt, det var fan om frågesport, jag såg på tv, kan det vara postkodmiljonären, vi ska återkomma till detta så småningom. Den frågan var, hur många SM-guld vann Djurgården på 2000-talet? Och tjejen då, som tydligen var, vad heter hon, Titti Fröding, sa, va? Vad är det för fråga? Vem fan kan sånt? Ja. Alltså, jag tror det satt liksom några hundratusen och sa, jag kan! Liksom så här, men det var liksom sånt förakt. Vem kan detta? Ja, det där föraktet har vi ju sett förut. Nej, men som sagt, det händer ju inte så mycket överhuvudtaget. Men det kanske, jag minns att jag sa 24 maj. Då kanske det ändå är på gång. Men det kommer inte bli någon publik och så. Det är bara att glömma liksom. Det är så, om vi nu ska prata om sånt. Men det händer ju lite ändå. Du har ju skrivit här att vad jag tycker om att Sverige snodde Peter Perry. Ja. Perry, alltså det är ju jättekul. Björn Ferry finns en, och så finns det Brian Ferry, och sen finns det en som heter Perry. Nu vet jag inte riktigt vem denna Perry är, men jag tror att du menar han som vallar, va? Ja, jag vet inte heller riktigt vem han är, men jag heter Perry Olsson, det är ju jättetufft. Ja, det är ju kanon. Ja. Och så fanns inte en Percy Olsson, var den fotbollsspelare i Hässleholm eller sånt där? Jo. Var det han som... Stökig. Tog en ubåt och hamnade i Fylösfäll innan. Jo, det var det innan det tyckte kvar lite grann. Ja, han mötte Degerfors. Och Degerfors saknade Ulf Målutum, Ulf Uttersson. Han fick åka, så han fick stå och åka tåg ner där. För han har väl också stökat till det på något sätt. Ja, men Perry Olsson är då, visade sig någon sorts superballare. Som har jobbat för Norge och nu då blivit värvad, om jag har förstått allting rätt. Men det är väl kul att det för jag tycker det är, alltså, hade skrivit som sån tidigare, som jag sa förra veckan, jag hade ingen aning om att det händer så mycket i käppakrig som det gör just nu. Det var enda dag så är det någon som är klar för det, någon annan är klar för det andra, och sen som du alltid säger, och alla är arga, det är liksom hela tiden, så att där behöver inte hända något i hockey. Det sköter sig själv. Ja, men det händer inte lite i skidor, för nu har väl den gamla han Grip också blivit skidskytteman. Som var någon sorts förbundskapten. Och jobbade på vanliga skidor. Men nu har han gått över och ska bli skidskyttehöjdare. Han har nog skött jävla bra sponsordeal. Nej, jag vet inte. Det har jag missat. Ja, när bara skyttet fungerar så ska det nog bra för honom. Du vet, Olsson. Jag skyttet. Du undrar vad jag säger om att Perry Olsson har gått från till Norge till Sverige. Jag säger ingenting. Det ska säkert gå bra. Ja. Det blir så enkelt att det handlar bara om balla. Men jag skrev in det är bara för att jag tänkte att det kan nog Patrik, han kan detta. Slapp jag att tala om det. Men det var liksom stort och normen är ju galna och de säger det är inte klokt och fan och det är inte så håller de på. Det är liksom
Ja, det är ju lite men nu, jag vill ändå tala om det vi har pratat mycket om, nämligen om The Last Dance. Jag vill ändå tycker jag ska prata. För nu var det så att de släpptes de i, vi spelade in det på onsdag igår, släpptes de två ytterligare avsnitt då i denna väldigt, väldigt omtalade dokumentären om Chicago Bulls, eller om det är om Michael Jordan, jag vet inte riktigt. Nej, det... Det är lite svårt att definiera, men det är nog både och lite grann. Och jag såg ju, jag hann inte se hela det andra. Men däremot så kan jag väl säga att om jag tyckte det var lite rörigt och så. De här avsnitten var jättebra, framförallt det femte avsnittet. Som ju, för att, ska man göra en trovärdig dokumentär där dessutom Jordan är involverad själv i själva produktionen. Så måste man ju också ta upp sånt som är... som kritiskt, och det gjordes det ju femte avsnittet, alltså, där fick man ju också veta att han var en liten gris som bara tänkte på cash för att jämföra med andra som du har gjort i det här programmet, eller hur? Alltså att han vägrade visa Reebok-loggen när han skulle ta guldmedaljen i Barcelona 1992 och lite andra små saker, och när han vägrade stötta en verbalt i sig, tyckte att han gjorde rätt där, men en afroamerikansk president, eller vad säger guvernörskandidat, genom att säga att vad var det han nu sa, även republikaner köper skor, sneakers, och hela hans fantastiska sneakers deal med Nike, vars chef där var med i intervjuet, var så jävligt snygg och fantastisk ut i coola kläder och mörk röst, jag vet inte, kommer inte ihåg vad han hette, och vi har ju då diskuterat Olsson älskar ju då deras säckiga kläder. Det är lite roligt att du går igång på det. De har ju absolut rätt snygga så kläder och divigt, men jag tycker, jag gillar ju inte när byxorna hänger och slänger som en säckajävel på dem. Nej, men vadå? De ska väl inte... Vem... Oh. Nej, men en italienare hade ju liksom skjutit dem. Ja, men vad jag... Det är för långa kavajer och det ser för jävligt ut. Jag tycker tvärtom detta. Jag har gillat sånt ända som man såg typ gangsterfilmer, amerikanska filmer med gangster. De är alldeles jävligt snygga. Alltså okej, jag har aldrig tänkt på, men det är stora kavajer och sådana lite bredare byxor. Det fanns en gitarrist som hette Vaughan, inte Jimmy utan hans storebror, som alltid hade jävligt snygga. Jag försökte till och med gå och få sy upp ett par sådana byxor, de blev inte så snygga som jag trodde på mig, men jag gillar det. Och så gillar jag att de har hattar och de har de här enormt långa överrockarna som du tycker är för stora, men de är raka, fina. Nej, överrock kan ju vara lång. Det är, alltså mycket med kostym framförallt handlar ju, och annat också säkert, handlar ju om passform. Här sitter det ju som att de har hängt en säck över sig. Byxorna är ju fladdriga och det ser för jävligt ut. Nej, jag tycker precis tvärtom. Jag tycker det är så jävla snyggt. Jag till och med drog tillbaka lite och körde det en gång till när de kliver av bussen och går in i en arena någonstans. Jävla vad snyggt det där är. Men en annan fråga då tekniskt är att jag då sen jag flyttade till Sverige så att när Filip Hammar och Vikingsson i Alla mot alla, när de sitter ner, detta gäller också Rickard Sjöberg, Postkodmiljonär, när de sitter ner, då är deras kavajer öppna. Så fort de reser sig upp så knäpper de en knapp i kavajen. Och vet du varför? Jo, nej. För att de har bra passform på sina grejer. När man sätter sig ner och efter att ha knäppt kavajen med knäppt kavaj, då bylsar den ihop sig, då flyger den liksom upp själva knappgrejen och ser inte det klokt ut, därför knäpper man, jag är också likadant, knäpper man upp den, men när man går och står då har man knäppt översta knappen alltid, aldrig understa och framförallt aldrig alla knappar, som dina killar i Chicago Bulls sa, de har knäppt alla knappar. Ja, snyggt. Men det kan du ju inte säga. Det är därför de gör det, om det var din fråga. Ja, det var frågan. Jag trodde det var någon stilmässigt. För jag har då alltså aldrig kunnat knäppa en kavaj sen jag var 20 års åldern kanske. Då hade jag inte kavaj heller.
Ja, alltid öppet, alltid öppet. Alltid öppna kavajer. Det kan man, men jag tycker att det är snyggt om man har bra passform på kavajen att knäppa. Ja, också då om man har bra passform på koppen. Det går ju inte att man... Ja, nej. Men det kan du ju ha om du... Ja, jag fattar vad du menar. Och det har inte jag heller. Men däremot så kan man ju ha... Ja, det kan ju vara skräddarsydd. Så då sitter den ju bra oavsett vilken kropp man har. Ja, det kan man göra. Men du, jag får gärna säga... Det, är det någonting som har chockerat mig... när jag då ser den här The Last Dance, det är ju att Michael Jordan och andra också storröker cigarrer hela tiden. Ja, just det. Ja, du vet om jag la till det. Jag tänkte på det sen. Enorma cigarrer. De är för fan som baseballträ nästan. Och har de röker hela tiden. Ja, det, jag är chockad. Känns som att han var en sån redlevnads, men han verkar vara en jäkla gambler också. Ja, det kommer jag ihåg att när jag bodde, jag tror jag skrev någon gång om honom. Liksom, han gamblade med allting liksom, när man satt på bänken. Okej, okay, $20,000 på att han sätter den. Eller, du vet, sådana grejer. Han satt hela tiden och bettade. Ja. Sen det där med, så tror jag också, han hävdar ju nu efterhand det där citatet med att republikaner köper också sneakers. Han säger att han sa det på bussen till Scottie Pippen och någon snappade upp det och det blir, han menar att han sa inte det på allvar. Men Barack Obama som intervjuades var också kritisk mot det, att han tyckte att hans anseende fick en liten knäck. Därför att grejen är den här svarta kandidaten till guvernörsposten, det var inte bara det att han var demokrat och svart, utan den jäveln som satt där, det var ju en sån riktig republikansk rasist. Ja. Så att det hade ju gått att göra en god insats. Stöttade honom, ja, jag gillade hans förklaring ändå. Han stöttade honom ekonomiskt, visade sig, den här svarta republikan, eller den här svarta guvernörs kandidaten. Men att när Michael Jordan ändå säger att jag spelar bara, alltså jag sysslar, jag vill inte vara någon sån, nej men han vill inte vara någon galjonsfigur, eller, och det kan jag ha full förståelse för, om han spelar basket, han gör väl som han vill. Han behöver inte vara någon som står med ett plakat och säger rösta på den och den, varför ska han göra det? Det är väl ingen som tvingar honom till det, oavsett liksom vad han har för känslor för olika. Nej, jag gillar jag honom. Ja, men jag förstår vad du menar. Det är mycket likheter där. Han skämtar där. Liksom. Han säger något ganska elakt och blir alldeles tyst runt omkring honom. Så folk vet inte riktigt hur de ska ta det. Och sen så är det så här, I was only joking. Och så kommer ett jättegarv. Alltså, dra en suck av lättnad. Alltså, man vet aldrig var den där gränsen mellan skämt och allvar går. Men man kan ha förståelse för att folk tyckte nog, rätt många kan nog ha tyckt att det var en jävla idiot alltså ibland. Men också tvärtom, samt att han var ju så bra så det gick, så skulle de liksom göra. Bara det faktum att han förmodligen inte hade varit med i OS-laget under den här Isaiah, eller vad heter han? Isaiah Thomas hade varit med, som han då fortfarande säger att han hatar. Ja, just det. Tiden har inte läkt några sår där precis. Den läste på Netflix, säg den, för den är ju såklart... Den är såklart oerhört sevärd. Jag tycker också att han har blivit bättre och bättre. Början var lite rörigt. Nu är det... Han var väldigt rörig i första två. Men vadå? Det, man får ändå se... Alltså det är ju helt häpnadsväckande grejer han gör. När han gör mål och fintar bort folk. Det, man hinner ju inte se det nästan. Hur det går till. Så många likheter med din kille Ibrahimovic. Alltså, du har rätt. Även när han säger att... det här att de hade pratat upp den här killen, han skulle vara bättre än mig, eller han skulle vara på samma nivå med mig, att han hela tiden ville då överbevisa och överbevisa och överbevisa, att det krävdes det för att han skulle liksom gå igång, och att allt handlar om cash liksom. Verkligen, väldigt mycket handlar om cash. Intressant, säg den Olsson, vad går vi nu? Jag vet inte, vi är här nu. Jo, din frågesport, den måste du berätta om. Ja, nej, men jag och Pekkari, Hans Pekkari. Jaså? Pekkari. Och Fredrik Olsson som också var TV4-sportchef har ju haft planer
länge på någonting. Men då, har vi gjort den här. En helt enkelt 10 filmer om, som är i frågesport. Det ställs 5 frågor och så kan man, när man svarar via Swish, så går pengarna till en, till den klubben som har som favoritklubb. Och i slutändan så är det en final, Olsson, där 5-6 stycken tävlar om 10 000 kronor alltså att vinna, som man delar med sin klubb sen, som man vill stötta. Så att du skulle kunna spela för Jonstorp till exempel i final. Vinner du, alltså, får du 5 000 och Jonstorp 5 000. Mm. Jag har ju satt in... Har du spelat? Har du varit med? Är du med? Nej, men jag har satt in 19 kronor för Jonstorps IF. Ja, då kan man säga att man sätter in 19 spänn rätt rad och namnet på sin favoritklubb på swishnummer 123-4476-222. 123-4476-222. Men om man ska få fram rätt rad då, så får man titta på fplay.se. F som i fair play, alltså fplay.se. Har vi uttryckt på det? Du skrev vad man skulle göra. 1, 2, 1, 7. Nej. Nej. Det gjorde jag, jag vet inte. Jag skrev att man... Det var ju ett förslag på en rad. Ja. Jag tror det var en sån... Tänkte jag typiskt räcka 1, 2. Mm. Jag vet. Nej, det var ett förslag på en rad. Mm. Ja, som men skulle kommer... kunna... 1, 2, 1. Skulle ju då kunna vara rätt. Kan ju mycket tänk nu, alla jag har skickat vidare till och nu skickat in den raden. Ja, men det stod, som sagt, så stod det ju i mejlet. Det man kan ju vara rätt, men det kan också vara fel. Jag har 2 saker med detta. Min gamla vän sen skoltiden, Sydan Mattsson, han undrar varför just 19 kronor? Mm. Jo, och varför inte? Det är en helt fantastisk fråga. Nu händer det inte, Olsson. Olsson? Ja, jag är här. Ja, det händer någonting här helt plötsligt. Nej, det står där. Du spelar in samtalet. Men det är väl mitt fel som vanligt. Nej, men, jag har på något sätt tagit mig till Bromma och tryckt på en knapp där. Nej, men 19 kronor är ju... jag vet inte hur de kom fram till det. Det var inte jag hade så mycket. Men jag vet inte riktigt... Men det kunde lika gärna 20, menar jag, eller 25. Ja, ja, nej, det kunde säkert vara 34 också. Jag har ingen aning. Ja, 33 tycker jag. Så men du hälsar din polare att han är välkommen att återkomma med en annan summa. Så här är det också, att 19 kronor är det lägsta man kan sätta in. Aha, där för ser det är man en tabell det. Med klubbarna, det är en tabell med klubbarna. Sätter man in 38 kronor, där får klubben 2 poäng. Och det är en sorts tabell där. Sådär. En annan sak då till att jag skickar också till några kompisar i USA där de inte har Swish. Och min vän Linus i Tarrytown, han säger jag har inte Swish. Sen fick jag ett sms. Jag vet, jag ber min mamma sätta in 19 spänn i mitt namn. Och så frågar hon, vad är det till? Ja, det är något som Patrik Ekvall håller på med. Va? Sa hans mamma. Jag klipper mig hos hans fru. Ja. Ja, då ser du hur liten världen är från Tarrytown. Men hur vet hon att, men hon vet att Hanna är min fru då, alltså. Hon har koll på vem jag är, alltså. Det var en dum. Nej, det har ingen aning. Du liksom aldrig, du kom fram bara nu häromdagen. Ingen har hört ditt namn eller sett dig i TV, böcker och läst. Okej, det var den blygsamma Ekvall som vi fick se lite nu. Oj, men ändå att man undrar ju faktiskt varför det är, jag ska ta reda på varför det är just 19. Det är ju lite så, varför kostar den tröjan 299? Ja, det vet man ju inte riktigt. Det kan man inte svara på exakt. Men det vet man ju. Den skulle kosta 300, men sen 299 var det låter billigare. Det är en sak. Ja, men så du menar så? Jo, det är ju sant. Det kanske finns en sån poäng. Jag är lite osäker. Det är möjligt att det finns en sån poäng. Ja. Berätta om din lounge. Du har lagt ut en lounge. Det kan man se här bak lite grann, Olsson. Vänta. Där bakom mig så. Ja, där ser man lite. Det var väldigt häftigt. Ekvall, det är som min mamma säger. Ja, han, den är Ekvallen. Hon vet vem du är också. Så han flyr av far hela tiden. Den. Men du flyr av far. Ja, jag ser loungen. Mycket bra. Men nu flyr av far du inte ut. Men du... packa bland en liten rullväska så går du och sätter dig där i loungen med en liten papperslapp som det är kanske ett riktigt boardingkort. Det är ett riktigt boardingkort. Mm. Nej, ibland så måste man ju
på något vis känna av den vanliga eller vardagen som den en gång har varit. Och då har jag helt enkelt gjort en liten flygplatslounge här på mitt kontor. Mm. Man kommer in med priority pass, har jag bestämt. Så du behöver inte flyga business utan du kommer in ändå. Ja. Och man kan bli serverad. Ja, vadå? Ja, kaffe och lite sånt. Man kan få sig en jävel också. Ja, du har ju mycket jävelskav, en sån jävel och mycket jävlar hemma, så att det är det man kan känna. Så det kan vara det, du och Ly, när ni har poddat och så sitter ni där och låtsas att ni ska resa någonstans. Ly är inte en kille man har i en lounge. Han är mera sitta nere på Burger King ute i själva flygplatsen. Ja, ja. Han är ingen lounge-kille, det vet du om. Ja. Ja, men du, nu undrar jag Mattias Karlman då, som han lyssnar. Han fattar inte vad det är för rullband du går på i källaren. Det sa vi sist, du går på rullband. Och då, först efter att då såg han framför mig som vi hade för på 40- och 30-talet. Som gammal Tandberg band spelade med sådana rullband. Och så sån scotch-tape som går runt. Det är inte en sån du går på. Nej, det är ett vanligt sånt motionsband som rullar. Jaha, som det heter liksom. Kanske inte rullband, det kanske inte heter. På bandet säger man bara ibland. Ja, bandet, ja, då ja. Då fattar jag. Nej, men en sån har jag i källaren, så då går jag på det ibland. Mm. Eller varje dag nästan. Och så tittar jag då på Robins, pratar jag om Robinson senast. Ja, du. Ja. Om. Och jag skrev en tweet om det, och det finns fler som kollar på det. Det är ju helt sjukt vilket intresse det verkar vara. Massor med teorier om olika som är med som jag kan allt om nu. Och sen var det en såklart som skrev att det är på något vis lite kul. Det är liksom lite, ibland är det liksom Twitter i sitt nötskal. För det är en som var jättearg på dem som var med, för jävla idioter. Och varför är de med? Och varför tittar man på Big Brother och på Robinson? Och det var någonting program om bönderna, tror jag. Och jag har aldrig själv sett en minut. Avslutande med. Hur kan du då veta att det är så jävla dåligt? Det fattar jag inte. Om man ändå sett det, då är jag väl nöjd. Han behöver inte... Nej, men om jag frågar dig, hur var Real Madrid-Liverpool? Nej, det var skit. Ja. Varför då? Jag vet inte, jag såg inte en minut, men utgår från att det var skit. Ja. Så kan det vara ibland. Ja, men nu vi talar redan nämnt The Last Dance, alltså Michael Jordan och de killarna som är så jävla snyggt klädda. Förra gången så sa jag att jag hade sett de nya avsnitten och då sa du nej, spoila inte nu. Och då undrar Anders Samuelsson, varför skulle inte Olsson spoila? Det finns ju ingen handling. Nej. Nej, det är sant. Det är inte så att du säger att mördaren är. Nej. Nu har vi, jag ska bara ursäkta mig, Olsson, live i programmet. Har Staffan Olsson nu smsat? Jaså? Ja. Vad skriver han? Han? Mina polare tycker att det finns oklarheter i spelet. Jag blir anklagad för att tippa om pyramidspel. Jag vet inte, för det första är det ju 19 spänn. Det är inte så mycket man swishar in. Jag vet inte varför, men du får inte ens en liter mjölk för 19 spänn. Precis får du väl en liter mjölk för 19 spänn? Ja, man kan få lite till. 11 spänn. Hur mycket kostar lite mjölk? 11. Nej, det gör den inte. Nej. Nu Olsson. Nu. Ja, men vi talar ju normala priser. Inte i Bromma. Jo, men mjölkpriset tror jag inte man kan... Skoja med. Ja, det kanske inte kostar. 17,95. Skicka Hanna nu som sitter och smyglyssnar någonstans. Ja, men det är sån fetmjölk. Jag köper ju minimjölk. Ja, jag köper ju dyrare mjölk, tror jag, för jag köper laktosfri. Ja. Ja. Nej, men den helt sjukt. Nej, fortsätt, var vi någonstans? Nej, det var bara, det fanns ingen spoiler där. Nej, men alltså, du kan inte, det här med spoiler. Ett, om du nu ser på någonting, oavsett vad det är, egentligen, så kan jag ju tycka att om du då absolut inte vill få reda på någonting, så får du liksom göra en dubbel corona. Då får du på något vis
då får du helt enkelt isolera dig och inte lyssna på någonting överhuvudtaget. Inte träffa. Eller hur? Annars är det ju rätt svårt, då får du ju hänga med. Det går inte riktigt att säga att det är fel på folk för att de berättar hur vem som har åkt ur Robinson i senaste programmet. För då har du ju missat det. Då får du väl kolla när det går. Så att, och det går inte, och som sagt, en dokumentär, vad är det du ska spoila? Ja, vi har ju berättat lite nu, men det har ju mest varit något som kittlar, att man vill titta. Mm-hmm, man vill se hur jävla snygga de kläderna är. Ja, eller inte. Men ni får jättegärna höra av er till oss på våra konton på Twitter @ekvall@matsolsson.ny som står för New York, och säg vad ni tycker om de säckiga byxorna som de kommer i gående sig där utan någon som helst passform. Det kan ju inte vara någon så skräddare så, utan det bara, man har ju bara bett om hur långa ben har du? Ja, här är tygbiten. Ja, det är så de går så bara. Men det är, du vet, eller så här stammade från Afrika en gång då de var klädda i särkar. Så att det är det som sitter kvar. De klädda i särkar? Ja. Jag vet, när jag flög till Kamerun med Peter Widing, då försvann mitt bagage. Och det enda jag kunde köpa i affär, det var sådana särkar. Mm. Peter Widing tog bilder på detta och sa, jag dödar dig om du... Om, ja, nu är jag död. Det var dåligt sagt. Jag blir arg om du lägger ut... Om de här bilderna kommer ut. Men du glömde en sak här uppe. Att det var väldigt tyst om Östersund. Fotbollslaget. Ja. Så man en rubrik idag. Det är helt plötsligt samarbete med saudiarabiskt företag. Jag vet, men orkar inte längre. Och då bara slog det mig. De där 15 miljonerna som skulle komma från Gärdestor. Sen när man tittar, de har inte fått de där 15 miljonerna ännu. Men det var ju de 15 miljonerna som gav dem licensen för att spela. De har på något vis, jag tror att hela corona-kalabaliken, viruskriget som man kallar det för, har på något vis inneburit att deras Östersunds-kalabaliken och deras problem och lögner och allt vad det kan vara har på något vis hamnat i skymundan. Ja. Det var liksom, det har blivit en räddningsplanka för dem. Däremot så kan jag berätta att nu har norska TV2 köpt, jag kommer ihåg att jag pratade om Färöiska ligan och Kent Fagerby, har de köpt rättigheterna till Färöiska ligan som drar igång till helgen. Jaha. Men nu hoppas vi bara att det är de ena som kommer att spela då, de, ja, första som öppnar igen. Nu har de ju spelat på Vitryssland hela tiden, men Färöarnas ligan är första som öppnar, så då kan man se Ken där på norska TV2 om man vill. Eller om en svensk företag som köper rättigheterna. Då kan man titta på Färöiska ligan. Det är ju helt fantastiskt. Mm. På tal om allt så att det bara slog mig. Blir det någon turné med TV-laget i sommar? Nej, det är nog tveksamt. Va? För att vi har ju då... Det var ju flera matcher som skulle gått nu i maj. De blev såklart inte av. Och sen så var det någon i juni. Nej, men de är flyttade på framåt. Det är en match i juli som jag tror är tveksam, och sen har vi nu en av dem som finns i augusti, så. Men det är nog tveksamt om någon blir av, för att det måste ju först, det liksom, man måste ju först få tillstånd att ha folk på matcherna, publik, det är det. Så nej, men det kommer nog inte att bli så, det är jag rädd. Det är bland mycket annat. Ja, det är tråkigt, men ja, det finns som sagt viktiga saker just nu att... Ja, men vadå? Men det är klart att vi ska... Jo, vi håller med dig. Men, nej, men det, jag tror inte det blir, för det är framförallt handlar om att arrangörerna, det är ju omöjligt för dem att skapa PR för ett evenemang som inte de vet kommer att... Nej. Ungefär så. Så att det blir nog ingenting. Ja, vi har också rapporterat lite om hur man är ute och ser sig omkring. Jag tycker att ja, på vissa ställen så är det ju som ingenting har hänt. Folk är ute och det var ju bilder och visar från köpcentrum och sånt och har ju packat på sina ställen. Men såg du det där på en Ullared, som det heter, va? GKs där alla åker. Det var någon kvinna som hade åkt dit och hon var så upprörd att det var så mycket folk. Så hon ringde Aftonbladet och fick klaga på detta. Men då slog det nu, varför åkte hon dit? Ja, men han har ju sagt det, heter han Boris som är någon sorts vd. Han var ju grym, han sa, ja, om man nu är orolig, han sa exakt det, varför åker man hit?
Vad trodde han att man skulle gå själv i butiken? Ja, förmodligen. Men det tar så många uttryck som Capacity Now. Han var på ICA Maxi i Skurup. Som ja, är when in Europe, don't miss Skurup. Ja. Han såg en man i gasmask, en sån där gammaldags som har filmer, liksom en slang som hängde. Han stod där och handlade. På samma inköpsrunda var det ett äldre par där kvinnan hade ett flabbadraperi, det vill säga ett munskydd. Men inte mannen. Så menar, hur gör de då hemma? Går de kring med flabbadraperiet hemma också? Ja. Och vem är det hon ska smitta? Om han då inte har flabbadraperi för han stod och trampade i kapaciteten av på hälarna i kassan, då kan han bli smittad. Vad gör då? Men han kan ha haft smittan och är immun. Ja, whatever. Där har vi svaret på det. Ja. Bra, Patrik. Lite så. Jag har funderat kring det här med 50 personer. För att det var ju någon som efter den här matchen på Tele2 Arena som sa att det var 53 personer på plats på samma ställe och det får man inte ha och sådär. Men om det nu liksom är 53 eller 57 personer på Tele2 Arena så är det ju ändå väldigt få. Mm. Hur gör man liksom, säg på Medborgarplatsen eller på Hötorget? Det är ju ingen som går och räknar hur många som är där samtidigt. Det är ju oftast mycket mer än 50. Mm. Så det väl handlar mer om att man liksom samlar på ett och samma ställe. Liksom 50. Det måste ju vara det handlar om. Annars blir det ju konstigt. Ja, det blir konstigt alltid. Allting är så jävla konstigt. Det här är, ska jag hålla ut den så folk kan se. Ja, titta. Det kommer en bok med texterna till Thorssons låtar. Alltså bandet Thorsson. Alla kan ju, det spelades bättre bollar, långa bollar på Bengt och allt det där. Och Ekvall, han kan ju volleyboll Molly utan till. Det här är faktiskt väldigt kul. Bo Åkerström är det som har skrivit alla texterna. Han hatar när man kallar texterna för poesi för han menar att det är låttexter egentligen. Men de är alltså, det fanns en som hette Bengt Sidden Andersson som skrev dikt om fotboll som jag tyckte var, det är mina favoritdikter alla kategorier. Men här hittar jag en i den här boken om Thorsson som heter Texter 1979-2020. Eller som de säger, 2020. Mm. Den heter Elvamannalag. Jag har aldrig hört den, men den är så jävla rolig att spelar man sjumannalag så vill man spela Elvamannalag. Här är liksom en refräng. Sjumannar spelar som 2-2-2. Planen, målen och bollen är små. Elvamannar spelar man som 4-4-2 och större gräsplan att springa på. Alltså en briljant i all sin enkelhet. Mycket bra. Jag går på Konsum och köper ett paket ägg, en liter mjölk samt smörgåspålägg. Det är rea på färdigbredda mackor. Nu vi måste köpa någonting med palsternackor, tror du? Ja. Det är också en Thorsson text som jag kan. Du hör att jag kan inte musiken. Nej, du tycker jag är trött på detta tjatande om att jag kan inte musik. Och sen sitter han kan ju allt. Men Volleyball Molly är en fin låt. Den är bra. Han gillar Molly så han börjar spela volleyboll. Mm. Så Molly spelar. Mm. Det är mycket så. Ett litet kul förord där han skriver också att alla skrev om kärlek hit och dit. Att han skulle aldrig skriva liksom en sån kärlekstext. Det här är, jag vet inte, jag gillar ju ingen som vet vem Stig Claesson slasen nu för tiden. Men det är lite det Sverige som Bo Åkerström skildrar. Boken släpps den 29 maj. Så. Och har du fått en bok för alla andra igen? Det får man som recensent. Ja, just det. Du är ju recensent. Det är ju inte jag är recensent. Och influencer. Mm. Nej, det är jag också. Det är jag också. Spela fplay.se. Det skulle vara kul om ni gjorde det. Fplay.se. Gå in där och så lirar ni. Olsson menar att rätt rad är 1, X, 2, 1, X. Jag säger ingenting om det. Nej. Men okay. Ni får kanske lita på Olsson. Det stod så i mig. Det stod nog inte så. Det var kan ha varit ett förslag. Jag tror inte det stod så. Jo. Numret och 1, X, 2, X, 2. Ja, det kan vara så att det kanske då är rätt. Men ni kan säkert ta fotbollsfrågorna själva. Okej. Okay. Mm. Ja.
Olsson, det känns som att vi behöver klara med inspelningen här nu. Ja, här har vi till oss om allt möjligt. Inte minst vill vi ha er åsikt kring om en säck är snyggt bara det är gjort som en kostym. Ja, precis. Eller om ett ålskyn är snyggt bara för att det är som en kostym. Menar du råål då? Ja, råål. Dra den när ni är på fester. Nu ska vi stoppa inspelningen här, så kan vi prata vid efter det, Olsson. Nu ska okay. Nu får du säga hej till publiken. Hej alla.